Vad är det din poster ska berätta? Vad ska få besökarna att stanna till, läsa och vilja veta mera? Vad är intressant för dem? Du behöver jobba med den text du ska ha med på din poster. Finns det någon aha-upplevelse från ditt arbete du kan dela med dig av? Eller någon viktig fråga att ställa? Texterna måste vara väldigt korta. Sålla ut det allra viktigaste. Korta och skriv om. Och när du har kortat dina texter, korta dem en gång till. Lägg lite extra tid på att formulera en rubrik som väcker intresse och som direkt berättar vad som är kärnan i arbetet. Om du trivs med att brainstorma digitalt kan du använda en online-tjänst som Padlet eller Bubblus eller installera ett program som Xmind. Fundera också över hur du kan illustrera och designa. Om du söker inspiration kan du prova att googla uttryck som Best Infographics eller Poster Template. Ett bra steg är att börja skissa din poster på papper. Post-it-lappar är också bra. De har en perfekt bredd för att skissa en tvåspaltig design på A4. Rita och skissa tills du har någonting som du gillar. Snart blir du nog väldigt sugen på att öppna PowerPoint och sätta igång och göra din poster.